Ja, står här med Andreas Augustsson efter 1-0 mot Jönköping. Din syn på matchen? Det blir en riktig krigarmatch från vår sida. Vi gör ett bra mål. Linus spelar fram Joel ganska tidigt, 1-0, och sen blir det mycket kämpa och mycket närkamp, och får väl aldrig hela matchen gå något riktigt bra passningsspel som vi vill egentligen. Vad tror du det är prov att ni inte får tag i bollen riktigt? Svårt att säga. Vi blir kanske lite, ta ledningen tidigt, blir lite försiktiga, för det känner väl att vi kanske att vi vill försvara den ledningen lite för mycket istället för att fokusera och jobba med vårt spel och försöka få ett andra mål. Sen gör ju faktiskt Jönköping ganska bra. De pressar oss högt och är ganska aggressiv. Det har gått väldigt bra nu det senaste. Vad tror du är receptet för framgång här? Det är att fortsätta. Alltså, vi är ett helt nytt lag, så det är ganska självklart att det tar en stund innan man lär känna varandra spelmässigt och hitta ett spel som passar de spelarna vi har i truppen. Jag tycker egentligen att vi har blivit bättre och bättre under hela våren här. Det känns kul. Det är jätteroligt när man hittar sin identitet och vi känns lite trygga. Ni har ju spelat ihop backlinjen här, och tror du att det har någon stor betydelse att ni liksom har haft en ganska stabil backlinje så? Alltså det är, i försvarsspelet så är det alltid en fördel att kunna spela med samma killar omkring sig i backlinjen. Men vi har väl haft lite olika folk där bak också under våren. Det är nog att det är mycket, mycket nya spelare. Mm. Hur blir det uppehåll och hur känns det att ha uppehåll nu när det har gått så här bra? Egentligen skulle man kanske bara vilja köra på när vi är inne i ett flyt som vi är. Men samtidigt otroligt skönt att sluta vårsäsongen med 3 poäng här idag i en match som vi inte får igång vårt spel. Jätteviktiga 3 poäng inför hösten, och nu har vi ett bra läge. Ladda batterierna på under en veckas ledighet och sen komma starkt tillbaka till hösten. Får man så trevlig ledighet då? Tack så mycket.